Vart är vi? Vi är på Gotland. Ja, yeah, precis kommit hit, eller precis, vi kommer igår kväll. Ja, ja. Men då orkar jag inte filma riktigt. Nej, men precis. Så vi, nu är vi på Gotland. Och vädret är väl helt okej, det är typ 20 grader. Men det är inte så att man är sugen på bada. Men det ska bli bättre. Ja, så att nu är vi på väg till Visby då. Ja, det blir mycket spännande. Ja, så välkommen till vår Gotlandsresa. Välkomna. Tack. Så, då går vi framme nu i Visby. Så nu är vi alltså utanför muren, eller hur Gunnar? Mauren. Vad säger du Mare? Mauren. Vad säger du? Ring Mauren. Så spännande det här, eller hur? Ja, jag jag är taggad att få gå in för de här murarna och se liksom hur det ser ut. Det är lite medeltid. Ja. Kommer in lite på Gamla stan kanske? Ja, lite sån feeling får man faktiskt. Ja, men ni får hänga på. Det blir spännande. Ja. Nu ska jag alltså in i muren här. Det är lite... Vad tänker ni på när ni ser muren? Vad är första tanken? Tyskland. Ja. Jag tänker på lite Game of Thrones. Alltså, att det var, jag tror det kan spets in här, alltså delar av det. Vad tänker du på? Nu tar vi steget. Jag har sagt till dig, du får inte dra och ha med mig i din vlogg. Nej. Vad sa du, mamma? Livet är en raukmacka, det tycker jag var roligt. Är den där då? Johanna ikväll. Ding rauk. Nej, jag är det. Nej, fan du. Var det fredag lörna? Sex, drugs and rauk and roll. Vad säger du? Där. Säg om du här, det var kul. Sex, drugs and rauk and roll. Det var kul. Det är så bra. Köp då. Vilka ska vi köpa? Och de kör lite trivia. Vart är vi nu då, Henke? Vart vi är? Ja. Nu vet väl du lika väl som jag. Vi är på Gotland. Nu är vi inne i Visby här och kollar läget. Och... Köp och klackar då. Jaha. Det är inte köp och klack. Titta där, vilken sida var det? Ja, det är Gotland där. Nej, men det är jävligt, det är lite utlandskänsla, så det är jävligt ja, fint. Ja, verkligen. För nu håller vi på att vandra runt här i stan. Och bara ha det gött liksom. Underbar. Ja, det får bli gött. Vi ska se vart vi tar oss. Mm. Det är så spännande det här. Jaha. Det är ön alltså. Mm. Ön. Ön. Den förälskade ön. Mm. Och de inne i karamellboden. Ja. Ska vänta på dem. Mm. Bara gottar oss. Hittar ni någonting? Nej, de hade heta afrikanska ärtor. Du köpte inte? Nej, det var så här supersalt. Okej, okay, ja, testa. Tydligen. Det verkar vara någon form av marknad. Ja, ska vi kolla in eller? Ja, då ska vi se om de har. Det är mycket hantverk och sånt tror jag. Det måste vi testa. Ja. Eller kolla in. Ja, nu kör vi. Hittar du någonting? No, nej, men det finns mycket intressant så att det blir en öppna plånboken. Det blir en öppna plånboken, ja. Ja, det, ja det kan jag säga. Berätta mer. Ja, vad ska jag berätta? Ska jag berätta det du berättade igår, eller? Vadå? Nej. Nej, jag har nog inte berättat. Sekretessbelagt. Nej, men ska visa dig. Där tror jag de hade blivit riddarspel och sånt. Vart då? Där är scenen där borta. Där tror jag kan ha riddarspel och sånt. Ja. Ja, det låter jättebra. Det tror jag också. Mm, jag får en tendens att tog till halsen faktiskt. Säger det inte. Nej, men jag ska inte säga det. Men nu ska jag här. Ja, kolla. Ta på det också. Jag tränar på det. Så att du sitter i allt. Nu tar du på historien, Henke. Ja, det är verkligen... Man känner verkligen vilket bygge alltså. Ja. Det är bra material alltså. Det är riktigt så gotländsk, tror jag, kalksten liksom. Ja. Som byggt av. Så det tycker jag faktiskt är jätte... Det är ganska snyggt faktiskt. Det är ju det. Så vi har kollat lite sightseeing så att säga. Ja. Så att... Och vi går omkring här och kollar. Ja. Och... Så. Så jag tror det kan vara mycket uppträda. Jag tycker du ska uppträda här, Henke. Jag tror att mycket kan sitta där. Kan inte du uppträda här? Jo. Jag kommer och kollar. Säkert jag kan. Hej, hej!
Det är skitcoolt. Det är coolt, va? Ja, coolt. Det är coolt, ja. Ja. Du är ju totalt orädd. Ja, men ja. Nu är jag uppe i någon gång här i, på Gotland, i någon ruin. Du ser ju själv här. Det är bara jag. Jag var tvungen att experimentera lite. Det är kul att gå och kolla lite, tycker jag. Så här, och gå upp för trappor och liksom gå och reka. Så jag gick och leta nu och hitta lite det här, som sagt, ruinen. Så jag går omkring lite här, eller ruin, ja, en gammal kyrkoruin. Kolla. Där ute satt de och tittar då, kyrkfolket och riddarna. Ser man havet där. Så att ja, det här är lite så här min grej liksom. Ni ser ju själva. Så riktigt cool faktiskt. Så nu ska jag gå ner och möta de andra som vågar inte gå upp. Filmar du mig? Mm. Det gör jag. Några high tech. Dubbelfilmning. Ja. Jag berättar nu hur jävla coolt det var att gå de här gångerna. Ja, det var det, va? Ja, vad tycker du själv? Det är högt upp. Jag tyckte det var lite läskigt, det måste jag säga. Ja, nej. Men nu är jag ner igen. Ja. Så, ja. Nu ska jag fram. Här är vi då, vart är vi nu? Kom med mig lite så man kan prata för fan. Då är vi vid Almedalen, kom här på. Ja. Vad har du på Almedalen? Ja, och du, politik. Ja, bra. Vi har lite olika här nu. Politik säger du. Oj, mer ord. Politik, då säger jag partier. Ja, ja. Vad tänker du då? Politik, partier, ja. Vi ser lite olika här. Känslor. Ja, för det där får man inte ge i politik att det är jäkla mycket känslor. Man röstar ju också mycket. Men det skulle vara förnuft också. Men det handlar ju väldigt mycket om känslor också. Ja, det är det. Känslor, då tänker jag liksom bara liksom känslor, mående. Ja. Men nu är vi här i alla fall. Vi är på platsen alltså där det händer. Kolla. Jag kan väl säga, det här är lite Gotlands mycket i Skåne. Man får se det man tycker och tänker. Och man kan liksom hålla ett tal och stå för det du säger. Precis. Så då är vi här nu. Nu är det inte lika mycket. Men kul att se. Det känner jag inte hört på Gotland. Ja, jättekul. Så då är vi i Almedalen nu. Mm. Mm. Så här har vi. Ser du bra? Mm. Jag tycker det är så jäkla fint budskap där. Ja. För det är precis de som man känner med det här ju. Det är så jäkla fint. I love Visby liksom. Hashtag. På engelska, jag älskar Visby. Så alla ni som gör det, kommentera den nu. Ja, kommentera gärna. Hashtagga, hashtagga på nu, I love Visby. Underbart, tack hörni. Då var första dagen på Gotland klar, eller inte klar, men vi är första dagen i Visby klar. Yes. Yes. Ja, men det är liksom, det var så himla mycket historia och grejer, alltså, så att ja, otroligt kul att se. Och man får så himla mycket liksom, vad ska man säga, tankeställare. Typ som att man nästan, alltså det känns ibland som att man är tillbaka för tiden, men liksom verkligen vad intressant historien är liksom, att liksom det förgångna liksom möter det nya liksom, och man går där och liksom det är en så gammal stad liksom, men man är ändå liksom här 2019 och bara liksom så här, man är från det där till det här. Precis. Sitta då, gärna. Oj, vänta. Filma här, bilarna här. Alltså det är det jag menar, alltså det här liksom, det nya samhället möter det gamla. Och jag tycker att det är säkert fascinerande, så att den staden fick mig att tänka ganska mycket på just det där liksom. Hur liksom det gamla och det nya liksom. Och... Men det är fint att du har analyserat lite. Ja, men jag vet inte. Jag kan inte dra för att jag blir sådär liksom. Men, ja, det var första dagen då. Check. Henke! Henke, kom! Va? Kom! Nu kör vi! Skynda igen! Snart är det för sent! Nej! Jag tror att vi kan missa sidan. Det där! Du ser en liten djupare. Fasen! Här är stranden vi ska bo. Vi bor på då på Gotland. Ja, fatta! Epikare! Alltså, men... Kom igen! Nej! Oh ja, en liten skymt fick vi. Ja. Vi får försöka catcha den. Dricker, tror jag. Ja, vi får försöka catcha den imorgon. Men imorgon får vi. Ja, det är coolt faktiskt. Ja, det var det. Ja. Dag nummer 2 här på Gotland. Sitter på verandan.
ska äta frukost snart. Man är lite seg, klockan är kanske 9 på morgonen. Idag funderar vi på att dra till Fårö och bada. För vädret här är lite molnigt och det ska vara sol. Men vi får se. Vad säger du, Hanna? Ja, hon älskar ju att bada, tjejnet, och jag tycker att det är helt okej. Jag är lite badkruka. Men vi får se vad som händer, så återkommer jag. Och så ser vi vad som händer. Så vi är på guidad tur nu, ner i grottan här. Det kommer bli riktigt spännande. Och jag pratar ganska tyst för det är massor med folk här. Men nu är guidad tur i grottan. Tänk på. Vi har tagit oss ner i den första salen. Den här salen, den kallas för Bergakungens sal. Och lite mer om det alldeles strax. Men först den här... Oh, vilken skillnad. Vad säger du? Ja, det var... Skönt att komma ut i världen. Hallå. Har ni gjort det i hemmastadda? Vad är det spännande? Ja, det är väldigt häftigt, men det var kallt där inne. 8 grader, vet du. 8 grader, året om... Det är som han, de sjunger. 8. 8 grader. Du kan aldrig ta på mig. Klockan är nu 18.00. Vi har varit på stranden hela dagen i princip. Och vi har inte ätit någonting, så alla i bilen är ashungriga. Men vi har köpt lite färdkost, så bilar och lite chips då. Och lite, ja. Och lite, ja, lite dricka. Jag tog faktiskt en iste, konstigt nog. Så nu är vi på Fårö. Så nu ska vi faktiskt in. Nu är vi på Fårö. Och snart ska vi nå mot själva huvudön igen, eller vad jag ska kalla det. Så att, nu är vi på väg från stranden då. Vad kul att se Fårö. Vad tyckte ni? Vi är precis förbi Bergmanscentret. Mm. Men vi gick inte in för det var stängt. Men ja, det blir både lite ris och rosa i bilen. Jag tycker väl att Bergman kan vara intressant, det kan vara intressant. Men vissa är väl inte supporta Bergman för hur han betett sig när han levde. Så att, nej. Men nu är vi på väg mot Uvö då. Mm. Och den här sista ord från Fårö. Otroligt fin natur. Ja, verkligen. Och fin strand var det verkligen. Ja, vad jätte... Söderstrand heter det. Ja. Kanonbra. Mm. Martina var som en fisk i vattnet. Ja, faktiskt. Ja, men då hörs vi sen. Nej, men nu fortsätter vloggen bara. Så. Ja. Ja, det verkar vara någon konsert i området. Så vi väljer att vi ska gå och kolla vad det är för någonting som spelas. Martina är kvar i huset, men vi andra tänkte gå och bara checka. Ska vi gå igen? Vi går här nu igen. Nej. Det ska vara reka här, kolla. Det verkar vara någon... Ja, vi ska se vad det är. Så det kommer musik därifrån. Alltså, ska... kolla. Solen. Ja. Så vi ska bara se liksom, vad det är för någonting. Det verkar vara drag där nere i alla fall. Ja, alltså det är en äkta sommarkväll. Ja. Åh. Som vi alltid älskar. Det gör vi verkligen. Nu ska vi bara se vad det är som bjuds på nere. Och liksom... Vi har inte köpt biljetter. Nej. Men man kanske kan stå liksom utanför och lyssna. Gratis är gott. Ja. Som ni vet, det är tips. Ja, här verkar då vara de konserter och uppdragen. Jag tror det är en DJ set. Men coolt är det. Men vi går inte in och sådär, för vi har inga pengar med oss. Det gungar, Ike! Vad sa du? Det gungar! Ja, men det är faktiskt bra det här. Alltså, när det är sådär glad rytmmusik, då kan jag inte att det bara gungar med. Nej.